Då ska jag förenkla det här uttrycket. Jag försöker bryta ut gemensam faktor här ur nämnaren. 14 och 21. De båda finns i sjuans tabell. Vi har ett A och ett B som gemensamma faktorer. Så AB där. Och Då får vi kvar en faktor 2 eftersom 7 gånger 2 är 14. Och vi får kvar ett A där. Sen har vi minus och så 21. Det är ju 3 gånger 7. Jag får kvar en trea. A1 och B1 har vi lyft ut så det blir bara det där och där har vi 35. A, B i kvadrat. Vi kan direkt se då att vi har faktorer här och en del faktorer där och en parentes som en faktor. Så då kan jag förenkla bort A1 mot A1 och ett av B mot DB. 35 delat med 7, det går 5 gånger. 7 delat med 7, det går 1 gång. Så här får vi då en femma kvar tillsammans med ett B, så 5B. Och i nämnaren så har vi kvar parentesen 2a-3. minus Sådär.